De senaste åren har regeringen och riksdag fattat beslut som handlar om att öka tryggheten och säkerheten, att ge rättsväsendet bättre förutsättningar och verktyg för att bekämpa brott, men också att förebygga och förhindra kriminalitet och minska återfall i brott. Kriminalvården har fått förstärkta möjligheter att vidta kontroll- och stödåtgärder för de som friges villkorligt från ett fängelsestraff. Vi har i riksdagen också beslutat att den villkorliga frigivningen ska kunna skjutas upp i större utsträckning för den som under sin anstaltstid inte deltar i eller missköter återfallsförebyggande åtgärder. Det finns idag också möjligheter att förvandla obetalda böter till fängelse, och riksdagen har också beslutat om ökad ordning och säkerhet i frivården. I regeringens 34-punktsprogram för att bekämpa gängkriminaliteten är en av åtgärderna att utreda vistelseförbudet inom ramen för påföljdssystemet. Med förändringen som trädde i kraft vid halvårsskiftet 2020 är möjligheterna till kontroll av den dömde i nuläget större vid villkorlig frigivning än vid skyddstillsyn. Det finns en rad likheter mellan dessa påföljder. Det handlar om brottslighet med ett straffvärde på fängelsenivå. I båda fall är det kriminalvård ute i samhället och syftar till att utöva kontroll för att den dömde inte ska återfalla i brottslighet. Det finns därför ett stort värde i att stöd- och kontrollåtgärder följer samma beslutsordning. Förslagen i betänkandet innebär att kriminalvården ges möjlighet att besluta om fotboja för att kontrollera att föreskrifter följs, samt att villkor om var den dömde ska vistas eller inte får vistas görs tydligare. Det innebär också att skyddstillsynen ska vara förenad med övervakning under hela prövotiden, om inte annat beslutas. För att främja en snabb och flexibel hantering föreslås vidare att kriminalvården istället för övervakningsnämnden får rätt att meddela beslut om övervakning, föreskrifter samt åtgärder vid misskötsamhet. Dessutom lämnas förslag som syftar till att ytterligare stärka möjligheterna för kriminalvården att vidta kontrollåtgärder för den som villkorligt frigetts från ett fängelsestraff. Kriminalvården, herr ålderspresident, är den myndighet som har bäst kunskap och kompetens att stödja och kontrollera den dömde som avtjänar sitt straff. Det är därför viktigt att de också har möjligheter att anpassa åtgärderna efter individen och vidta sanktioner vid behov. Att kriminalisera överträdelse av vistelseförbud syftar, som jag förstår det, till att öka trycket på individen i förebyggande syfte. Jag är dock tveksam till om det får avsedd effekt. Om överträdelse ska bestraffas så blir det en fråga för domstol. Med andra ord, dyrt och långsamt jämfört med kriminalvårdens möjligheter till snabbare sanktioner. Det hindrar också kriminalvårdens möjligheter att arbeta återfallsförebyggande. För att kontrollera att vistelseförbudet följs kan fotboja användas. Bryts vistelseförbudet så kan den villkorligt frigivna med friheten skjutas upp med upp till 3 månader åt gången. Det är mer effektivt än en kriminalisering som föreslås. Det omfattar också alla som friges villkorligt eller döms till skyddstillsyn och är alltså inte begränsat till att enbart träffa gängkriminella. Vi som lagstiftare, herr ålderspresident, har på vårt område ett stort ansvar att inför varje beslut vi fattar ställa oss frågan: löser mitt förslag det problem vi ser? Vad är syftet med en eventuell påföljd? Vad är det för människor vi vill se efter att de har avtjänat sitt straff?
Och hur säkerställer vi att vi får bästa möjliga verksamhet och utfall till lägsta kostnad? Eller kanske vi också får ställa oss frågan, är det så att min lösning på problemet skapar andra problem? Herr ålderspresident, det är vår skyldighet att ställa dessa frågor innan, för konsekvenserna av våra beslut påverkar på riktigt enskilda individer och samhället i stort. Vi måste och behöver jobba med de hårda och de mjuka verktygen samtidigt om vi ska leva upp till vårt ansvar i ett rättssamhälle. Vi ska jobba mot brotten och mot kriminaliteten och med människorna. Det handlar inte om att se förövaren framför brottsoffret. Istället handlar det om att se brottsoffret och göra allt vad som står i vår makt från samhällets sida att förhindra att fler utsätts för brott och brottens konsekvenser. Tack för ordet.